Hur skulle det kunna ha sett ut ifall Skandiamannen Stig Engström var den person som mördade Olof Palme? Vi vet att makarna Palme promenerade söderut efter biografen. Vi vet att de korsade gatan vid Adolf Fredriks kyrkogata och fortsatte trottoaren på andra sidan. Det är en annan skola nu för tiden. Någonstans när detta sker stämplades Stig Engström ut från sin arbetsplats på Skandia. Låt oss säga att han såg makarna Palme precis när de passerar. I en intervju som gjordes med Stig Engström spekulerade Stig Engström om hur det skulle kunna ha gått till ifall en vanlig, ensam, galning stötte på paret och kanske ville byta några ord, säga någonting till statsministern. Men att man blir då avvisad kanske tänder det till. Man blir upprörd. Och samtidigt har man tajmat att ha en revolver på sig i rockfickan. Lite kort ögonblick. Hon mot tunneln på Tunnelgatan. Vad jag som frågade. Jag frågade åt vilket håll. Jag vet inte. I samband med den här intervjun säger Engström: det är tyvärr mänskligt, eller omänskligt. Kan detta ha varit en slags erkännande från Stig Engströms håll? Eller bara en ren spekulation kring hur det kan ha gått till om en ensam person mördar statsministern? Även denna video är en ren spekulation från min sida. Ett scenario som jag satt ihop för att dela med mig av mina egna funderingar kring hur det kan gå till om Stig Engström, Skandiamannen, var den person som mördade Olof Palme. Tack för att ni har tittat på återseende.